Välkommen till Pierres värld. Idag handlar det om Palmemordet. 40 år av misslyckanden, bortförklaringar och obesvarade frågor. Den 28 februari 2026 är det exakt 40 år sedan Sveriges statsminister Olof Palme mördades på öppen gata i Stockholm. Ett politiskt mord som förändrade Sverige och som staten fortfarande inte har klarat av att lösa. Efter decennier av havererade spaningsspår, interna strider och massiv kritik avslutades utredningen sommaren 2020. Åklagare Christer Petersson pekade då ut Stig Engström, Skandiamannen, som gärningsman. En man som har varit död i 20 år. Någon rättegång blev det aldrig. Några hållbara bevis presenterades inte. Ändå förklarades mordet i praktiken som löst. För många uppfattades detta inte som ett genombrott, utan som ett sätt att lägga locket på. Den 18 december 2025 kom nästa besked. Överåklagare Lennart Gune slog fast att det inte går att bevisa vem som sköt Olof Palme. Trots detta vägrar rättsväsendet att återuppta förundersökningen. Frågan är varför? Hur kan ett statsministermord avslutas utan bevis, utan dom och utan ansvar? Med mig i studion finns Lars Borgnäs och Henry Söderström, och via länk deltar Monica Havenfyr. Idag talar vi om Palmemordet, 40 år senare. Kravet på en oberoende sanningskommission. Uppropet och manifestationen den 28 februari 2026. Det här är Pierres värld. Nu kör vi. Vill ni presentera er lite kort bara? Okej, jag är Lars Borgnäs. Jag har hållit på att forska i Palmemordet sedan det hände ungefär, som journalist, reporter på Sveriges Radio och på Sveriges Television, och gjort en mängd dokumentärer och skrivit böcker och så vidare. Så jag har haft tid att ägna mig åt det och fortsatt mycket intresserad givetvis. Henry Söderström, jag kom in på det här genom att min far var poliskommissarie högst i tjänst under mordnatten och insatschef för åtgärderna på mordplatsen. Så att jag har fått följa med det här från allra första början och har sett och hört information som kommer från min far då när han särskilt var kritisk till hela utredningen när det handlar om hans uppgifter, inte minst tiden för polislarmet och ankomsttiden till mordplatsen, där det råder 6 minuters skillnad då mellan den officiella versionen och vad han var övertygad om och kämpade för att kunna få upprättelse också då. Annars har jag lite egna meriter också. Jag har ju skrivit saker och ting och forskat. Och mitt sätt att ha en hemsida då som heter Svenska politiska mord. Jag dessutom har skrivit om Krügerkraschen som är intressant också. Just det, på 30-talet. Ja. Okej, Monica. Ja, Monica Havenfyr heter jag och jag är ju ingen grävande journalist och har ingen sådan anknytning till Palmemordet, mer än att jag är väldigt intresserad och har varit det genom åren sedan det hände. 1986, då skulle jag nästan fylla 12 år. Så mitt intresse är också väldigt djupt och jag ser ju det som en jätteroligt att få vara med i den här gruppen och faktiskt göra något konkret av det intresset. Man kan väl se mig som att jag representerar egentligen alla vi som sitter på kammaren och läser vittnesförhör och följer spår, läser böcker, bloggar och ja, jätteroligt att få representera och visa att vi är, även vi som inte syns i etern så att säga, har ett stort intresse av det här. Spännande. Då sätter vi igång här då. Det som kommer att hända nu i 28 februari. 28 februari, ja. Just det. Kan du berätta lite om bakgrunden till allt det här, Lars? Ja, det är väl så nu att efter 40 års resultatlöst sökande efter
Palmes mördare, så är det uppenbart att det fungerar inte med en vanlig polisutredning. Polisutredningarna hittills har inte haft möjlighet, har inte haft verktyg och kraft att komma fram till någonting. Man har absolut ingenting, har inte kommit en millimeter framåt. Så vad vi menar är ju att här behövs det en kraft för att komma fram och komma igenom de hinder som har funnits för utredningarna. Och det är det som är grunden till att vi kräver den här sanningskommissionen. Vi vill alltså att riksdag och regering ska tillsätta en sanningskommission som ska kunna med stor kraft gå igenom all sekretess och de hinder som har funnits hittills för att tränga in i de slutna miljöerna. De här dolda rummen som inte har kunnat bli upplysta i det här fallet. Vilka rum är det som du tänker på då? Är det allt som är hemligstämplat? Ja, det kan man säga, men inte minst då inom försvaret så vet vi att rörelse med stay behind-trupper till exempel fanns ju, stay behind-människor pågick ju under kvällen och där har man inte fått några svar från militären när man har försökt från utredarnas sida. Säkerhetspolisen hade också aktiviteter den här kvällen, det är ju känt nu med den här operationen Kosi fan Tutte till exempel. Och det är, på många sätt så har utredarna fastnat i de här hindren när de har velat få ut information från Säkerhetspolisen och militären då. Och det är där vi tycker att det är ju oanständigt att det här mordet ska läggas till handlingarna när man inte har lyckats komma in i sådana här miljöer. Kan du berätta lite om den här Palmekommissionen, granskningskommissionen som skulle kolla polisarbetet, hur det efterlevdes och vad de kom fram till. Vad hände där? För du gjorde någon undersökning av den först, va? Ja, alltså det var en annan typ av kommission som skulle vara som en slags revision, skulle se vad hade utredarna gjort hittills då. Det här var ju på 90-talet den tillsattes. Så de gick ju in och såg på vad utredningarna hade gjort, men de hade ingen möjlighet att själva gå vidare. De hade inte något operativt mandat alltså. Så att vad de kom fram till var ju att det fanns luckor i utredningen, men de kunde inte själva komma vidare. Det hade de ingen rätt att göra. Men de här granskningskommissionerna då, eller de olika personer som har figurerat i det här då, som Christer Petersson som presenterade lösningen på mordet 2020. Men jag tänker på granskningskommissionen som du gjorde en utredning av. Som 96 någon gång. Jobbade du på tv då? Jag läste något om det. Det var ju den här granskningskommissionen alltså som hade tillsatts av riksdagen för att se efter vad hade hänt i utredningen. Hur noga hade den gått igenom materialet dittills för de första 10 åren. Men som jag sa, då, alltså, de hade ingen möjlighet att gå vidare och själva göra förhör och så vidare. Nej. Utan det var en ren kontrollkommission kan man säga. Men det var det jag var ute och for lite efter, den här granskningskommissionen. De som var tillsatta där, var de tillsatta för en viss tid eller fick de jobba tills de sökte ett annat jobb? Tills de själva slutade? Eller var det tidsbegränsat? För jag tänker på det här med Christer Petersson då, som blev tillsatt den 2017 och så skulle det vara klart 2020. Eller tog det slut för att han ansåg att han hade hittat lösningen? Alltså vi får skilja på de här kommissionerna och åklagarna. Christer Petersson var ju åklagare, en i raden av Palmeåklagare. Och han blev ju den sista då eftersom han la ner utredningen. Så hans mandat var ju inte tidsbegränsat utan han höll ju på tills han slutade så att säga. Det valde han att göra när man hade pekat ut Engström som gärningsman. Men de här kommissionerna som var tidigare, de var tillsatta med ett visst uppdrag. Och utan tidsbegränsning. Så den granskningskommissionen du far efter här, den tillsattes ju 94 och höll på till 99, alltså 5 år, med 2 olika ordföranden då. Och kom fram till att det fanns luckor i utredningen, men också mycket som hade varit bra gjort så att säga. Men de hade ingen möjlighet att själva gå vidare. De kunde inte förhöra människor. Och de hade liksom inte någon möjlighet att bryta igenom sekretess och sådär. Så det var en rätt tam kommission på det viset. Men det var bra ändå, gjorde ett bra jobb så att säga. Så den låter ju väldigt tandlös.
Tandlös eftersom den inte var tänkt att sätta tänderna i någonting, Nej. utan bara att undersöka hur väl var det arbetet gjort hittills. Mm. Det vi tänker oss nu med den här sanningskommissionen är något helt annat. Det är en kommission som lite grann skapad efter en kommission som arbetade i Norge på 90-talet, så kallade Lundkommissionen. En kommission som ska ha ungefär som en domstol, alltså inrättas som en domstol, så den kan kalla in människor att vittna under ed. Den kan bryta alltså tystnadsplikt. Den kan gå in i alla arkiv som finns, där det kan finnas dokument av betydelse. Och det skulle vara en helt annan sak. Det skulle verkligen vara ett kraftfullt sätt att komma vidare i utredningen. Mm. Så att man skulle kunna använda den som en mall då för att starta en sanningskommission runt Palmemordet. Just det, och jag har ju Lundkommissionen, den norska Lundkommissionens slutrapport som är en tjock lunta på 700-600 sidor. Den höll på alltså i 2 år och var mycket seriös och kom också mycket långt. Det handlade där om att det fanns uppgifter i Norge om att säkerhetspolisen och militären hade gjort olagliga avlyssningar och registreringar av medborgare i Norge. Och det där hade det pratats om i många, många år. Så det var som en varböld i Norge, att det här misstankarna som fanns. Och då bestämde sig riksdagen för att tillsätta en kommission för att en gång för alla komma fram till vad som var sant i det här. Och den här kommissionen, som bestod av då 5 personer med väldigt hög status, leddes av en domare i Högsta domstolen, Ketil Lund, och hade ett stort sekretariat som kunde undersöka saker och göra förhör och så vidare. Den fick alltså starkt mandat att tränga igenom de hinder som fanns. Den undersökte den norska säkerhetspolisen och norska militären och lyckades också hitta en hel del olagligheter som hade begåtts och beskrev det i den här rapporten som jag har här. Och i Norge så blev det här togs emot väldigt väl. Det kändes som en lättnad att man hade kommit förbi det här och lyckats spräcka den här bölden som fanns sedan många år tillbaka. Och någonting av detsamma skulle man kunna hoppas på med en sanningskommission när det gäller Palmemordet, om den kommer fram till avgörande saker. Men bara det att den tillsätts, att man visar vilja att verkligen med kraft komma vidare i den här utredningen. Det skulle vara till väldigt nytta, inte bara för rättsväsendet utan också för svenska nationen. Och så kände att nu har vi verkligen försökt komma ända fram, för det har man inte gjort ännu. Man har lämnat det halvvägs. Den här Lunda-kommissionen, vad blev slutresultatet? Lundkommissionen, som det hette efter den här domaren Ketil Lund, den la fram den här rapporten där den redovisar en mängd olagliga saker som hade förekommit eller tveksamma saker som hade förekommit, och i några fall till och med så ledde det till en prövning av de här sakerna. Men det var inte så att det var i sig var en domstol som dömde ut saker och ting, utan det var alltså bara att den kunde förhöra människor med den här kraften. Och det var det som fick den att kunna komma vidare. Men bara den ansatsen, att man visade viljan att komma de här hemliga tjänsterna, komma in på dem på livet, det var ett stort framsteg i Norge. Men den här varbölden då som Norge hade, försvann den sen när den där blev klar? Ja, mitt intryck är, och jag tror det är det allmänna intrycket, att det var en stor, kändes som en väldigt lättnad i samhället, att nu har vi fått korten på bordet i det här fallet, som det har pratat så mycket om. Och så att det var en till nytta för samhället. Och på samma sätt som det skulle vara i Sverige om man fick korten på bordet när det gäller Palmemordet. Men vad krävs det för att få igång en sanningskommission då? Hur gjorde de i Norge för att få start på den där? Stortinget i Norge, alltså norska riksdagen, beslöt att tillsätta den här kommissionen. Efter det att frågan hade väckts så kom politikerna överens om att tillsätta den här kommissionen, ge dem det här starka mandatet att kunna bryta sekretess och tystnadsplikt och öppna på insyn i arkiv och så vidare. Och de fick så mycket tid på sig som de behövde för att komma i mål. Och det lyckades de alltså komma så långt så att de avslöjade en hel del olagligheter och missförhållanden som hade varit. Var det någon som blev lagförd?
Det kan jag inte säga faktiskt. Det vet jag inte. Och det är ju inte heller det viktiga i vårt fall, i Palmemordet. Det viktiga är ju inte att lagföra gärningsmannen eller någonting, utan det viktiga är ju att få fram sanningen. Alltså, vad var det som hände? Vilka motiv fanns det bakom mordet och vilka krafter var det? Så exakt gärningsman vet jag inte om man är så viktigt att det kan man ha olika syn på, men jag tycker väl inte det är det allra väsentligaste. Så att den här sanningskommissionen då om Palmemordet, de skulle få tillgång till alla dokument oblurrade och gå in och läsa och granska, kalla in levande vittnen och... Just idealiskt sett så skulle de få tillgång till alla arkiv, öppna alla arkiv och alla dokument. Men det är klart det finns gränser där när det gäller relation till främmande makt till exempel, som är svårt att komma förbi. Men om du ser på hur Palmeutredningarna hittills har arbetat, de har ju inte haft någon möjlighet alls att agera ifall de har pratat med och hävdat sekretess. Exempelvis är det känt att när de har velat förhöra Säkerhetspolisen, Säpo, så har Säkerhetspolisen aldrig öppnat upp sina arkiv. De har lämnat ut det de anser att de ville lämna ut, men de har inte öppnat sina arkiv. Medarbetare har hänvisat till sin tystnadsplikt. Likadant inom försvaret, när man har frågat folk inom den här Stay Behind-rörelsen till exempel, så har folk hänvisat till sin tystnadsplikt, att de inte kan prata, och då har inte Palmeutredarna haft någon kraft att sätta emot, utan de har fått nöja sig med det. Och det är därför som vägen till sanningen kan finnas i de här dolda miljöerna, men man har aldrig haft möjlighet att komma fram dit. Och det är ju på 40 år alltså. Ja, vad säger du, Henry? Ja, jag håller med om allting då. Och Lundkommissionens begränsningar där när det handlar om relationer med främmande makt, det tror jag skulle kunna bli en stötesten när det handlar om Palmemordet, där det finns saker och ting som tyder på att det är främmande makt som är inblandat och ligger bakom det hela. Och alltså stormaktsintressen som alltså är väldigt känsliga att avslöja. Och det är det som är de här nyckelorden som jag brukar framhålla, att det har varit en mörkläggning i nationens intresse då. Det är någonting som Lars har skrivit en bok om som är väldigt läsvärd också. Då. Och även Jan Guillou skrev en sån bok då, när jag misstänker att det gick upp för honom, alltså att det fanns något så stort, alltså, så att det låg i statens intresse i nation att hemlighålla och mörklägga det. Ja. Och det tror jag det här handlar om. Det är därför vi har sett den här utredningen från början, att det har varit mörklagts helt enkelt. Det har varit en icke-utredning, man har försökt att hitta lösningar på det utan att lägga fram sanningen för den skull. Och det kan man ju studera från allra första början, alltså, där min fars tidsangivelser och så vidare också har manipulerats på olika sätt. Kan du berätta och sen, lite? Sen hur Holmér tog över den här utredningen och förde den medvetet på villospår, anser jag. Kan du berätta lite om det, vad som hände där med tiderna och det, med Gösta och hur han kom i konflikt med sin arbetsgivare? Ja, han blev ju stoppad av en privatperson. Ja, han och hans chaufför då, som var ute och patrullerade, och så åkte de förbi här Kungstornen i närheten av Sveavägen, Kungsgatan. Och han skrev upp tidsangivelsen 23:28 på ett blädderblock. Och sen hörde han den här alarmet, att områdesanropet, att vi har fått en uppgift från taxi att en man är skjuten. Och så kom de med fram till mordplatsen och han anmälde att han var på plats och direkt till Sandvadscentralen, eller ledningscentralen som det kallas för. Och sen inledande åtgärder, och då visste man inte vem det var som var brottsoffret och så vidare. Och sen tog han den första kontakten 23:31 då. Alltså bara några minuter efter ankomsten, och den tidsangivelsen fanns på en datalista och så vidare. Så att, är det bara lackbandet och det, eller? Ja, LAC-bandet. LAC, ja. Ja, det är en lång historia. Jag har skrivit en lång rapport om det. Men just han var första polis på plats där. Det. Men det som är viktigt här, som han anser var ett av bevisen att han hade rätt, var att hans chaufför, oberoende av honom, hade tittat på sin digitalklocka och kommit fram till samma sak.
Att det var alltså 1 minuts skillnad, så jämförde de med Fröken Ur på tvn och så vidare. Så att oberoende av varandra så hade de samma tidsangivelse där. Så att på den vägen är det att han försökte då få det här, få gehör för det här i alla fall från utredningen, men det gick inte rätt. Men alltså att det blev fel här i tidsangivelsen, på vilket sätt har det påverkat mordet sen dess? Alltså, för där börjar ju egentligen fel koefficienten från första sekunden. Jo, precis. Och det som han har kommit fram till genom sin forskning, det var ju att det här leder in i ett polisspår. Då, så att han gick emot sin arbetsgivare och var illojal, kan man säga. Men han tyckte att sanningen var så pass viktig i alla fall. Och han kämpade och kom dessutom fram till andra saker med den här operationen, att det är poliser inblandade. Det hörde han ju på radion, Lars Borgnäs program, Kanalen också. Ja. Men på vilket sätt misstänkte han att polisen var inblandade? Alltså, eftersom han var först på plats kan han ju inte ha sett någon annan polis förrän om ett par minuter. Ja, det är den där historien med larmet då, så att det som han kom fram till, det var ju att det hade gått ett riktat anrop då, bara till piketerna då. Och de alltså kom inte fram först till mordplatsen, utan befann sig söder och norr om Sveavägen i avvaktan på att något skulle hända. Alltså att, teorin är ju då att täcka upp flyktvägar eventuella för att se till att gärningsmannen kom undan helt enkelt och inte blev gripen av ordinarie polis då, som inte var invaggad i den här operationen då. Som kan ha varit en övning eller någonting. Men jag kan tänka mig så här, när din pappa då, Gösta, var först polis på plats. Och var och när hände de här problemen som han började få med polisen? Var det från första stund eller hann det gå ett halvår, ett år? För att han höll ju på hela sitt liv med den här upprättelsen. Ja. När började han känna att han var motarbetad? Ja, han fick ju inte gehör för sina uppgifter. Han tyckte att de skulle utreda den här frågan ordentligt. Han var ju aldrig involverad i utredningen heller. Det var ingen som frågade honom heller. Och han var ingen kriminalkommissarie som höll på med såna här saker heller. Så att han kom i kontakt med författaren Sven Anér bland annat, som skrev en bok som heter Polisspåret, som kom året efter. Och ja, sen höll han ju föredrag på ABF-huset och umgicks med andra av den första generationens privatspanare. Jag vet att han hade ganska mycket kommunikation med Lars Krantz i början. Där. Ja, han var ju en av privatspanare, liksom en som heter Fritz G. Pettersson som ordnade möten och så vidare. Vet du om din pappa har pratat med Åke Rimborn? Ja, jag vet inte om de hade kontakt, men de kände ju varandra och så vidare. Och han har ju också bekräftat tidsangivelsen där, så att den stämmer med att han kom fram samtidigt med ambulansen till Sabbatsberg. Då kom ju Rimborn dit efter att ha hört Gösta Söderström på polisradion då, där han kommer det här klassiska citatet då, att offret är identiskt med statsministern då. Men vart var Åke Rimborn? Vet någon av er det? Ja, han var ju på den här krimjouren för mig, och åkte direkt till Sabbatsbergs sjukhus där han förhörde Lisbeth Palme också. Det kom ju det här med att hon sa att det kunde vara 2 gärningsmän. Ja, exakt. Och nämnde ju Ustasja och så vidare. Så det var ju det som gick ut i rikslarmet. Att hon hade känt igen dem från Västerlånggatan. Ja, precis då. Men det behöver inte vara Ustasja. Hon kan ha känt igen dem, ändå. Ja, hon nämnde tänkbara grupperingar. Ja, jag förstår att hon tänkte på dem. Men de här personerna som hon har sett och kände igen, de kan ju ha tillhört någon annan organisation. Men jag tänker på Åke Rimborn, att hans PM eller förhör där, att det liksom låg i dvala i 30 år. Vet ni hur Åke Rimborn reagerar på det under alla år? Har du träffat honom någon gång, Lars? Ja, jag träffade honom. Det råkar vara så att hans dotter och en av mina döttrar spelade handboll i samma lag. Så på det privata planet träffade jag honom. Men jag har inte pratat med honom om just den där saken.
Jag såg ju Åke Rimborn som en renhårig polis som berättade vad han hade varit med om, vad han hade hört. Men han fick ju mothugg då från de som menade att han hade missuppfattat det här med att Lisbeth skulle ha sagt att det var 2 gärningsmän och så vidare. Men han stod ju fast vid det, att hon sa det från början att det var 2 gärningsmän. Men det där är en fråga som är väldigt svår att nysta i, och det är ingenting, tror jag, som en sanningskommission skulle kunna ta upp. Det är inte på det planet, så att säga. Nej. Så att vi pratar lite om olika nivåer av problem här. Alltså när det har kommit fram uppgifter om exempelvis att Säkerhetspolisen har haft bort Palmes personakt. Ja. En sak som kom fram här för ett tag sedan, eller för några år sedan, när Palmeutredarna ville ha tag i Palmers personakt från Säpo, som kunde vara väldigt intressant. Då fanns den inte, då hittade inte Säpo det. Och det är ju ytterst synnerligt. Och vi talade förut om den här aktionen som pågick, Säpos aktion på kvällen, Così fan tutte, en spaningsoperation i hemlighet som de inte rapporterade om till Palmeutredningen. De hade alltså folk ute på kvällen som borde ha meddelats till Palmeutredaren, men gjorde det inte. Det är några av de konstigheter, och det finns en lång rad sådana konstigheter, dokument som försvann och så vidare, som man måste komma till rätta med och som inte har fått något svar. Den här frågan om tid som Henry tar upp här, det är ju en där det finns olika uppgifter, olika granskningskommissioner till exempel, som vi pratade om förut, den hade ju en annan uppfattning om när mordet skedde, som inte stämde överens med din pappas då. Så att det här har ju funnits många olika åsikter om den här frågan. Och det är kanske inte en fråga man kan komma längre på idag, vad vet jag. Nej, det var inte mordets tidpunkt som var då. Nej, men larmet då. Ja, precis. Men det som även bröderna Putiainen kom fram till var att larmet hade fördröjts med några minuter. Från den som tog emot det på ledningscentralen. Han hade gjort sitt jobb utan sett till så att larmet fördröjdes med 2-3 minuter i alla fall. Vilket var väsentligt. Men det officiella är väl att mordet skedde 23 och 21? Ja, det är officiella. Ja. Men när sa du att han fick larmet? 28 eller? Ja, 23 och 29 på vägen dit så. Ja. Det är ganska lång tid efteråt. Ja, det är det. Men då var han runt hörnet där vid Kungstornen då? 23 och 28. Och då var det redan en större folksamling runt omkring. Så att jag frågar Lars här om Åke Rimborn igen. Eftersom ni kände varandra på ett privat plan, så är jag nyfiken på när du fick kännedom om det här förhöret på Sabbatsbergs sjukhus. De här detaljerna. Hur du reagerar på dem när du fick den informationen med tanke på ditt grävande som du höll på med då. Men man får skilja på privatliv och yrkesliv. Alltså jag träffade aldrig honom i egenskap av journalist. Vi kände inte varandra. Vi träffades någon gång privat. Det var därför jag sa att jag har träffat honom. Alltså, men jag har inte intervjuat honom som journalist. Och man får hålla en viss gräns där. Alltså, så att jag har ingen anledning att tvivla på hans uppgifter. Helt enkelt det som han har framfört. Nej, men när fick du kännedom om dem? Jag menar, om ni har stått där och sett på fotboll och snackat väder och vind och så, då förstår jag ju att du inte känner till dem. Men när blev de här uppgifterna från det där första förhöret kända för dig? Jag kommer inte ihåg när det släpptes det där förhöret helt enkelt, det kan jag inte säga. Men fortfarande så är det ju inte så att om man umgås privat eller råkar träffa varandra privat av privata skäl, det var handboll förresten, det var inte fotboll, så betyder ju inte det att man börjar intervjua en person som i egenskap av journalist. För det. Man måste ha någon slags gräns för jag förstår. Men... Ja, så att jag kan inte säga när jag fick veta att Åke Rimborn hade lämnat in det här eller när det släpptes i förhöret, men jag har ingen anledning att tro att det var något fel på det förhöret. Han meddelar ju det här till ledningscentralen så fort han kunde, och han berättade för dem. Och sen så skrev han om det, och jag tror säkert han hade korrekta uppgifter som han uppfattade, som han mindes det. Om vi tänker på de här mordutredningarna som har pågått i över 30 år då, eftersom de tog slut 2020 kan man säga. Så har de... Tror att de har skannat av alla
spår? Eller är det några som de dissar helt? Och som, jag tycker det känns som att de väljer ett spår som de jobbar på. Man kan citera den här granskningskommissionen som alltså då arbetade under 90-talet och som lämnade sin rapport 99. Och de skrev bland annat att det här Palmes resa till Moskva som skulle ju äga rum i april och som så att säga är det som har anförts som motiv för de här väldigt Palmefientliga kretsarna inom säkerhetspolis, militär och så vidare, högerextremister, som ett starkt motiv för dem att vilja slå till mot Palme. Det spåret, resan till Moskva, fanns överhuvudtaget inte i utredningen, skrev granskningskommissionen. Och det var efter 10 års utredande. Så fanns inte det med i materialet. De hade alltså inte överhuvudtaget ägnat sig åt det enligt vad granskningskommissionen fann. Och då när deras rapport kom där de skrev det här 99 så skulle man ju kunna tänka sig att de skulle kasta sig över det spåret. Men ingenting tyder på att de har gjort det. Och jag frågade dåvarande justitieministern, Laila Freivalds, kommer du att anmoda då utredarna att fylla på de här luckorna som finns? Nej, det kan jag inte göra, sa hon. Det får de själva komma fram till. Det kan jag som minister inte lägga mig. Det är ju ministerstyre då så att säga. Men ingenting tyder på att de sedan dess, inte ens efter det här som stod i granskningskommissionen, har ägnat sig åt landsförrädarspåret i någon särskilt djup mening. Så det betyder att det spåret, som jag ser som det mest troliga, att folk som var rädda för att han skulle sälja ut Sverige till ryssarna, det fanns ju sådana grupper ute i samhället men också inom sådana kretsar som säkerhetspolis och militär. Det spåret är det allra kraftfullaste och kronologiskt sett, alltså tidsmässigt, han skulle ju åka bara några veckor efter mordet, det tidsmässigt det starkaste motivet. Och det har alltså inte utretts överhuvudtaget. Och ytterligare då, när man nu senare har ställt frågor till Säpo och till militären kring de här sakerna, så har man hänvisat till sin tystnadsplikt och man har inte kunnat komma in och kontrollera på Säpo vad som finns i deras arkiv som jag nämnde förut. Och det alltså har varit en begränsad utredning. Och det är den som vi inte vill att den ska få vara slutpunkten för det här mordet. Det är ovärdigt en rättsstat som Sverige att ha det som en slutpunkt. Men om vi tar den här saken med Palmes akt på Säpo som har försvunnit. Varför säger man att den har försvunnit? Varför säger man inte bara att ni får inte se den? Ja, men det kan man kanske inte säga rakt av, eller om man har sagt det också. Men det beskedet som åklagare Christer Petersson fick när han frågade efter den här då för 6, 7, 8 år sedan, det var att de kunde inte hitta den på Säpo. Och det är ju en akt, alltså en akt där Säpo har skrivit sin hemliga information om Palme. Det vill säga vilka kontakter han hade, vilka misstag kanske han hade gjort, vilka eventuella motiv som kan ha funnits till för olika kretsar att tycka illa om Palme, till och med döda honom. Det skulle kunna ge spår till det, den här personakten. Alltså uppgifter om Palme som är inte kända officiellt. När man frågade efter den så sa de vi hittar den inte. Och så sa de den kan ha bränts, det vill säga förstörts. Vilket ju är fullständigt makalöst. En pågående mordutredning. Det tror jag aldrig skulle kunna hända, att man bränner Palmes akt. Jag tror inte det har hänt heller. Nej. Det är ju det som är poängen med en sån här sanningskommission. I bästa fall så skulle ju den kunna komma vidare och få besked om den här akten. Vart tog den vägen? Vilka hade hand om den? Vilka känner till vad som stod i den? Och så vidare. Men sådana här dokument då, som Palmes akt, borde det inte finnas någon logg på vilka som har begärt ut den, när de har fått titta i den, och så att man vet hur många som har haft tillgång till den och sett i den och vilka tidpunkter och sådär. Fast det beror ju lite på orsaken till varför den har försvunnit. För att är det någon som har tagit den i ett illdåd så finns ju inte det loggat precis. Så att det... Men det måste vara en begränsad mängd personer som kan ha haft den möjligheten. Den kan ju inte ha legat på ett kaffebord liksom.
Den måste ju ha varit inlåst någonstans. Absolut, och den är säkert har varit omgärdad med noggranna kontroller vilka som fick läsa den, självklart eftersom den var så hemlig. Men inte heller den dokumentet har ju kommit fram till utredning. Ingenting om personakterna kommer fram. Men det är en intressant fråga vi ställer, för vi vet inte vilka frågor Christer Petersson sen ställde till Säpo om vilka som eventuellt kunde känna till det här. Vilka som hade haft med den att göra, vilka som hade läst den, vilka som visste vad som stod i den. Det finns inga uppgifter om detta. Nej, för sånt borde ju vara dokumenterat noga. Just det. Att det är väl valda personer som har fått titta i den. Ytterst liten krets. När man har läst böcker och sådär om liknande saker så förstår man ju att det både kopieras och fotas i lönndom. Och då kan jag komma in på en annan sak som har med sanningskommissionen att göra. Det är ju det att det finns, om det är som vi kan misstänka, vi har inga bevis, men att det var ett mord som var utfört av någon krets, inte bara en ensam gärningsman. Det kan vara en ensam gärningsman, men om det inte var det så var det flera personer. Och då bör det finnas ett antal personer ute i samhället idag som känner till det här. Som kan kanske inte de finaste detaljerna och de kanske inte vet vem som sköt och så vidare. Men de har uppgifter som skulle kunna föra vidare. Det måste finnas en rad sådana människor ute i vårt samhälle. Men de har inte haft någonstans att vända sig hittills på 40 år. Därför att palmutredarna hittills har aldrig visat intresse för den här typen av spår. Och de har alltså inte kunnat lita på att palmutredarna vill eller ens kan komma vidare på ett sådant spår. De kan ju tänka, de här som har de här uppgifterna, att det här kommer de ändå aldrig kunna utreda. För det är så mycket sekretess, det är så hemligt och så vidare. Men om man nu återkommer jag till sanningskommissionen. Om vi får en sanningskommission kring detta som får rätt att öppna alla portar, i stort sett alla portar i alla fall, och titta in i alla arkiv, prata med alla människor under edsplikt och så vidare. Då skulle ju sådana här människor som har någonting att komma med, några upplysningar, kunna vända sig till den sanningskommissionen och förvänta sig att det faktiskt kan hända någonting. Då kan de ha förtroende för det, och det förtroende har inte funnits hittills på 40 år. Nej, det borde ju finnas ett helt gäng med folk som har haft behörighet och möjlighet att komma åt Palmes akt. Och de kan ju inte vara så många, alltså totalt sett, men några av dem borde ju finnas i liv och man skulle kunna fråga dem hur det har funkat och när de såg den sist och sådär. Om det finns någon logg. Ja, det vore ju en bra start för en utredning i alla fall. Journalister i landet borde ju hänga på det här på tidigt stadium, alltså undra varför och frågasätta. Ja. Det här är ju upprörande naturligtvis. Då. Men jag vill också nämna det här med att vi pratar om varför vi ska ha en sanningskommission och så vidare och motivera det på olika sätt. Och många tycker att det är ingen idé, vi får aldrig reda på vad som hände i alla fall. Och så vidare. Så jag vill fråga då, varför inte en sanningskommission? Finns det argument för att vi inte ska göra det här? När vi har möjligheten att gå vidare och få komma närmare en lösning. Hur det här organiserades och vilka som låg bakom och så vidare. För att jag tror ju då att det var en sammansvärjning och så vidare. Att det finns väldigt många som Lars säger då, som vet saker och ting och har mycket att berätta då. Inte minst om den här kuppförsvarsövningen då, som ägde rum under mordnatten. Vilket inte var känt. Min far kände inte heller till någonting om det här. Bara att det var mycket många walkie-talkie-män ute på stan då, som utredningen avfärdade utan vidare. Alltså, varför inte en samlingskommission? Det är bra argument. Ursäkta, jag skulle bara bryta in där att precis varför inte? Varför skulle man inte veta om man kan finna sanningen när man följer spår som har varit låsta, hinder har varit formellt det har varit formellt svårt att komma över och nå. Och dessutom så är det ju en tid nu där det börjar vibrera lite grann i och med att Lennart Guiné ändrade
varför motiveringen till varför utredningen är nedlagd. Så att man behöver ju kasta ljus på det, och dessutom ser det också varför har man inte följt vissa spår som vi har diskuterat här. Ja, varför frågade man inte det och hur vet man inte det? Ja, men det är ju just en sån grej, en sanningskommission också, att det blir lite mer transparent över det. Man kan inte dölja, man kräver att få svar på de frågorna, inte bara att man lägger locket på, så att säga. Mm. Och med bakgrund av det här så har vi är ju ett nätverk, Palmemordet 40, som har beslutat sig för att vi har skrivit ett upprop som ligger ute på nätet på palmemordet40.se, som alla kan läsa och skriva på om man så vill. Och tanken är att det här ska bli ett sånt tryck på politikerna, för det är det som krävs, att politikerna tycker att det här är en bra idé och att det är viktigt och till och med nödvändigt. Och det är inte så självklart att politiker tycker det. Det här är en känslig fråga. Vi måste alltså försöka få till stånd en känsla hos politiker i riksdagen att det här är angeläget för Sverige. Oberoende av partifärg så är det angeläget för Sverige att den här frågan blir löst, eller i varje fall att man gör allt för att försöka lösa den. Att man inte lämnar den halvhjärtat undersökt som det är hittills. Och med hjälp av det här uppropet då, så vill vi skapa ett tryck på politikerna för att tillsätta en sån här kommission. Och sen får ju den naturligtvis jobba fritt och komma fram till det den kommer fram till, men precis som Lundkommissionen i Norge, är det duktigt och kraftfullt folk som sitter där och med ett bra sekretariat och så vidare, så har de förutsättningar, tror jag, att komma vidare på de här dolda spåren, de som inte har kunnat bearbetas tidigare. Ja, det låter ju superbra med en sån här sanningskommission. Men måste den tillsättas av regeringen eller riksdagen eller politiker? Ja, det är väl den enda möjligheten att få, till exempel i Norge då, Lundkommissionen, där stiftades en lag speciellt för den här kommissionen, där den gavs status av domstol. Den blev alltså som en domstol som fick kalla in folk som fick vittna under ed, och då blir det naturligtvis en helt annan sak än om det är en privat sammansatt, så att säga, kommission som inte har de här instrumenten. Så det är ju i varje fall ytterst önskvärt att det blir ett politiskt beslut kring det här. Att så att säga Sverige enas om att det här är så viktigt så det måste vi göra någonting åt. Sen om det finns politiker som vill göra det här och som vill tillsätta sån här kommission, det är ju valår i år, vi vet inte, kanske turbulent, det är svårt att... Men vi måste försöka i alla fall, och det är därför vi vill skapa ett tryck. Ja, men så att du skapar det här trycket och att det kommer upp i regeringen, skulle de här ledamöterna då rösta om man ska sparka igång sanningskommissionen? Ja. Fatta ett beslut om att tillsätta en kommission helt enkelt, och sen välja ut lämpligt folk. Och sen får ju de välja själva sina arbetsmetoder och se, men mandatet, alltså uppdraget, det ska vara detta, att gå in och titta på dem, bryta igenom de hinder som har funnits hittills för Palmeutredningarna, som har ju varit vanliga polisutredningar som inte är särskilt kraftfulla. Och som alltså har stött på patrull när det gäller sekretess, tystnadsplikt och så vidare. Och får man en sån kommission med det här kraftfulla mandatet, då har man ju en möjlighet att komma ett steg till. Ja, jag tycker det vore toppen med en sanningskommission. Men om man skulle få till en sanningskommission och de börjar jobba med det här, hur skulle ett sånt arbete kunna se ut då? Hur många skulle jobba med mordet på Olof Palme, med tanke på hur mycket dokument som har skapats runt omkring Palmemordet? Ja, det är ju en form som de kanske kan sätta bäst själva. Jag tänker det är gigantiskt. Men det är ju inte meningen att det ska gå igenom hela materialet, utan det är just de fält som man inte har kunnat gå in i, de dörrar som har varit stängda. Ja. Och då är det sådana ställen som just Säkerhetspolisen, Försvaret och MUST och så vidare, där man inte haft möjlighet att komma in. Ja. Jag tänker att för att kunna lösa mordet så kanske man behöver öppna dörrarna till Socialdemokraterna också.
Ja, in i partiet och det får stå för dig. Jag röra vet runt inte. lite. Det kanske hör mer till din privata teori om mordet. Ja. Det sägs ju att de har en egen parallell underrättelsetjänst, heter SAPO, eftersom de inte riktigt litade på polisens säkerhetspolis. Jag tänker på det Bo Teutenberg har skrivit i sina böcker, att när Åke Rimborn går ut med förhöret, att hon säger att hon har känt igen mördarna, att de eventuellt då var 2 stycken och allt det här som att hon har känt sig iakttagen och de här grejerna på Västerlånggatan. Och sen strax efter kommer sossetoppen in på SAB och efter de har varit där så ändrar de sig. Så tänker jag då. Som du säger med SAPO och allt det här. Va? Att, Jo, jag tror absolut att... eftersom Socialdemokraterna är så pass stora så har de ju även kraft att kunna stoppa och se till att grejer är hemligstämplade. Och jag tänker på Palmes akt igen. Liksom. Säpo är ju liksom en begränsad arbetsplats där den där har funnits inlåst någonstans. Några få har haft access till den. Och det borde ju granskas. Ja. Men jag tror man måste gå in i sånt här arbete utan att ha en färdig teori. Ja, liksom. jag har ingen färdig teori. Det låter ju rätt mycket som... Jag hoppar lite hit och dit. Ja, men om du börjar med att misstänkliggöra socialdemokratin, då får du ju ingen kommission. Nej. Så att, det är ju inte rätt utgångspunkt. Du måste ju ha en utgångspunkt i det att det finns vissa vägar som man inte har kunnat gå. På grund av att folk har vägrat prata. De har hänvisat till tystnadsplikt. Det har funnits sekretess kring arkiven. Man har inte öppnat sina arkiv. Sådana blockeringar har funnits. Och det är det som är otillständigt faktiskt för en statsministermordutredning. Att bli stoppad av sånt kan man tycka i en rättsstat som Sverige. Och det är det problemet vi vill komma förbi med den här sanningskommissionen. Sen får den komma fram till det den kommer fram till. Det är ingenting man kan ha i förväg, någon slags teorier om hur det har gått till på det ena eller andra hållet. Men jag tänker på just de här övningarna, det som du nämnde, Kossi van Tutte och även Barbro-gruppen var ute, FRO, FRA och de här. Att många av dem hade säkert tystnadsplikt livet ut i sina avtal. Men nu när det har gått 40 år så borde de ju kunna bekräfta och säga vad de har gjort och kunna tåla lite granskning. Ja, det kan man kanske tycka, men det här skulle ju vara då, en kommission skulle just ha i uppdrag att söka upp sådana här saker som har varit stängda förut och aktivt och gå igenom de hindren. Så att det är säkert så att de här spåren kommer man att komma in på om man börjar... Nej. Jag menar, man får börja i att fatta ett beslut om en sån här kommission. Sen får de börja lägga upp sitt arbete, men målet måste vara klart. Alltså avgränsningen tycker jag ska vara klar. På det viset att det är sånt som man inte har kunnat utreda. Annars är det ju miljontals, eller i varje fall hundratusentals sidor som måste plöjas igenom. Det är ogörligt. Man har inte använt det här AI-verktyget heller. Det var ju... Ja, just det ska också testas. Ja, det var ju någonting som började utvecklas mer och mer i samband med att man beslöt att lägga ner utredning, när man ändå kunde använda ett sånt mäktigt verktyg alltså, som går igenom hundratusentals dokument och filtrerar ut det väsentliga och så vidare. Och det pågår ju sån utveckling också nu. Vi känner ju några personer också inom vårt nätverk här som har börjat med det här arbetet också. Då. Det finns ju det här Palmemordsarkivet. Problemet är ju där att det är så mycket som är maskat så att massa information. Tror du att det som maskas de hårdare för att de vet att det ska hamna där i Palmemordsarkivet? Ja, de maskar ju överkant helt enkelt. Och kan man ju fråga sig varför är de det när allt ska släppt, utredningen är avslutad och vad har man att dölja då? Det är väldigt mycket som alltså anses vara känsligt i alla fall. Inte bara personuppgifter utan man maskar ju på så det står härliga till. Men det har ju även gått liksom 40 år nu. Så det borde ju lätta upp. Det kan man tycka. Jag tänker på det här med sanningskommissionen, det är ju jättebra. Och om man då vill vara med på det här uppropet, då ska man gå till
palmemordet40.se, va? Exakt. Och där finns det en hemsida där ni har skrivit om olika sådana här spår Mm. och om olika personer. Och sen har vi det här uppropet. När är deadline för uppropet? När ska det omsättas till och skickas in? Ja, på årsdagen är det ju tänkt att det ska lämnas över till riksdagen i en ceremoni, om vi kallar det för det, en manifestation då på årsdagen. Mm. Det är ju ändå 40 år, det är ett jämnt årtal. Så då kommer uppropet att lämnas över och sen får riksdagen ta beslut så småningom om den vill lyssna på det här kravet och tillsätta den här kommissionen. Men det kan ju vi inte göra någonting åt. Sen kommer ju frågan ändå inte att försvinna. Jag menar, mordet måste lösas, opinionen måste finnas där tills de här åtgärderna har vidtagits. Så att det här är ju inte bara att det är fram till årsdagen sen tar engagemanget hos oss slut, utan det är ju djupare än så. Vi ger inte upp i första taget. Nej. Den här manifestationen, är det något som folk kan komma och följa med? Blir det något tåg som går dit? I varje fall blir det en samling på Mynttorget på årsdagen 28 februari. Det råkar vara en lördag så folk är ju lediga då förmodligen. Så klockan 11 på Mynttorget ska vi stå och begära att riksdagen som sagt tillsätter den här kommissionen. Och som du ska nämna det att när man går in på den här hemsidan så finns det alltså, man kan trycka på man vill ansluta sig till det här uppropet. För det är ju fler som är med desto bättre, desto tyngre är det naturligtvis. Ja, jag har anslutit. Mm. Den här filen då med alla namn och det som är med i den här manifestationen, kommer den att skickas digitalt eller kommer någon, till exempel du Lars, gå dit och lämna det? Nej, inte jag kanske, men någon från oss. Det beror lite grann på hur det är utformat. Det är ju inte riktigt i detalj fastlagt, men under allvarliga former ska det här uppropet lämnas över från oss i nätverket till riksdagen. Och vi får se hur det går till exakt. Men klockan 11 på lördagen där så ska det ske. Det här nätverket som du nämner, hur många är med i det? De aktiva är väl vad kan det vara, ett 20-tal? Ja, 15-20. 15-20 personer. Vi har haft möten under en längre tid faktiskt, sedan förra våren. Så att det är ju de aktiva som har jobbat med det här. Mm. Hur länge har ni jobbat med det här då? Är det sedan 2024 eller? 25. Va? 25. Det var väl, Per Janse var ju den som tog initiativet då, vid förra Palmemordskonferensen som trummade för det här och sen bildades det här efteråt på vårkanten förra året. Så ni har varit ganska flitiga. Det är en riktigt bra hemsida. Ja, om man vill förkovra sig i Palmemordet, om man inte har en aning om någonting, så är det bra att börja där. Ja, det är lite allmänt om bakgrunden och sen rubriken uppslag så nämns det några områden där det föreligger märkligheter och motsättningar från, eller alltså att den officiella utredningen har missat och kanske till och med farit med osanning om vissa områden där. Mm. Alltså det är så komplext så jag har otroligt svårt för att tro att det skulle vara en sån här ensam galning. Och då skulle ju inte Palmakten ha försvunnit, kan man tycka. Ja, det finns så mycket som man måste avfärda som rena sammanträffanden och allt det här som jag kallar för mörkläggning och så min far kallar icke-utredning helt enkelt. Det kan man ju inte bara säga att det är misstag, att det var inkompetens hos poliser och så vidare. Men om man anlägger ett annat perspektiv och förstår att det här var avsiktligt, alltså att föra in utredningen på villospår utan att framlägga sanningen. Alltså lösa mordet på ett lätt sätt. Och det har man ju försökt från första början med 33-åringen och PKK och Christer Pettersson och så vidare. Då. Så att det skulle vara en ensam agerande gärningsman, det tycker jag är helt uteslutet. Jag håller med.
Ja, man kan väl inte utesluta det, men tycker jag, för att när vi inte vet vem det är så kan vi inte heller säga hur det gick till, men det är ytterst osannolikt. Med tanke också på alla indikationer på att det var till exempel en bevakning av Palme. Det var de här walkie-talkie-människorna som fanns runt omkring, och det fanns ju förvarningar som kom innan mordet om att någonting skulle ske. Han måste bort, som slagordet var i vissa kretsar. Så det var en oerhört upphetsad stämning vid den här tiden. Fortfarande kan det ha varit en ensam människa som utförde det, men jag tror inte på det själv. Nej, jag skulle säga att det är ingenting som jag heller kan ställa mig bakom, det uttalandet att det inte skulle vara det. Sedan så, jag blev ju utslängd här en stund, jag vet inte om ni har saknat mig. Ja, vi hörde att det pluppade till hörlurarna här. Ja, så jag har varit borta en stund. Så att någonting som jag skulle vilja också lägga till här med vårt nätverk, det är ju att vi är politiskt obundna. Så att vi har alla olika bakgrunder. Vi har alla olika tankar och om de här olika spåren, och om utredningen ska öppnas, om det är primärt eller sekundärt. Och vi har ju då samsats om att med de här bakgrunderna, att det som vi alla enas om, det är att en sanningskommission är något som vi alla står bakom då. Ja. Ska vi klargöra det att vi granskar ju inte mordet, begår ju inte något journalistiskt arbete, utan vi är just en opinionsbildargrupp som vill ha ett politiskt beslut om en kommission för att bräcka hindren som har förelegat hittills för att komma vidare i Palme, att lösa Palmemordet. Ja. Det är bara det. Annars kommer vi inte en millimeter till. Nej, och det är ju det tråkiga, allra tristaste vore ju om vi skulle lägga det här till handlingarna, och att framöver, när man talar om Olof, skulle ha fyllt 100 år nästa år till exempel i januari, så måste man säga, ja, han blev mördad, men man fick aldrig reda på varför eller vem. Och man tog inte heller reda på det med kraft. Man gjorde inte allt man kunde göra. Man vände inte på alla stenar. Det är ytterst dystert att ha det med sig framåt i historien. Och jag skulle väl säga också att det är lite av ett svar på din fråga där, Pierre. Behöver det vara regeringen som tillsätter? Ja, det är väl också ganska viktigt, i och med att det är någonting för hela svenska folket. Det här är viktigt. Sverige är en demokrati. Blir ju också en cirkeln sluts lite där, i och med att det ska vara något som regeringen då tillsätter, och att det ska vara transparens, och att det ska vara för demokratin då. Att vi behöver få veta sanningen, och främst få veta att det inte döljs saker för oss. Och då kan man ju vända på det och säga så här, finns det de som motsätter sig en sån här av politiska skäl, en sån här kommission? Finns det de som är rädda för en kommission? Vad den ska komma fram till, det är ju inte uteslutet. Det tror jag, det finns nog många som är rädda. Det kan finnas sådana, det kan man inte. Men då ska de ju samtidigt ta ansvar för att man inte gör allt som går att göra för att lösa mordet. Och det är ett ganska tungt ansvar, måste jag säga. Så att lite grann så prövas ju med sådana här krav som vi ställer om en kommission, så prövas ju den politiska viljan att komma till skott med att försöka med alla medel att lösa Palmemordet. Att egentligen en mätare på hur viktigt det anses vara. Sen kan ju folk säga att det går inte att komma fram till någonting. Men det är ju en väldigt negativ inställning från början. Eftersom vi kan peka på områden som man inte har tittat på överhuvudtaget. Som inte går att utesluta som källa till mordet faktiskt. Ja, det måste ju gå att lösa det här. Lösningen finns ju. En svårighet är ju förstås om det är stormaktsinblandning. Det handlar om relationen till främmande makt. Och där har ju vi sett att det finns ingen större möjlighet att gå till botten med sådana saker. Alltså anklaga en annan nation för att ha
Fast det skulle ju också leda till kanske en acceptans som vi tar med oss till historien i så fall. Att där tog det slut liksom. Och det här är det är en mer trolig accepterad utgång än att Stig Engström då skulle vara skyldig till det här. Så att man vet ju inte var vägen slutar, och det kanske skulle det vara så att man inte kan komma fram till fulla sanningen, så kan man i alla fall kanske ta bort de spåren som visat sig då vara villospår eller sidospår. Och om det är någonting som är så pass känsligt, relation till främmande makt och så vidare, då behöver man inte förutsätta att allt det här ska bli offentligt. Man kan ju visa hänsyn också till de sekretesser som finns. Men att alltså facit ska finnas i alla fall till handlingarna. Men det behöver inte med buller och bång affischeras på stan och allting som har förevarit då. Alltså, det var ju 40 år sedan mordet skedde. Det var ju en annan värld då, kan man säga. Så att relation till främmande makt, ja, det kanske var väldigt känsligt då, men idag, 40 år senare, bör det ju rimligen vara mindre känsligt att lyfta fram sådana saker. Och i vilket fall som helst borde man kunna lyfta fram den svenska delen av det här. Alltså vilka krafter i Sverige var det som deltog i det, även om det kom inspiration eller idén kom utifrån. Men vilka i Sverige, vilka privatpersoner eller organisationer eller myndigheter var delaktiga i mordet? Ja, man kommer ju väldigt långt i alla fall med den information Absolut. som föreligger idag. Det skulle vara intressant att veta motivet. Varför han skulle bort liksom. För min del, det är ju ingen som vet eftersom vi inte vet, men jag har redan från start, höll jag på att säga, väldigt tidigt trott just på det här motivet att man såg Palme som opålitlig i förhållande till Sovjetunionen. Alltså att han flörtade med Sovjetunionen. Han riskerade Sveriges oberoende och frihet genom att vara för vänlig mot Sovjetunionen. Det där var en vanlig föreställning på den tiden. Inom både försvar, inom säkerhetspolisen och inom högerextrema kretsar, Palmefientliga kretsar. Så det var ju väldigt kraftfullt, för att är man, citat, landsförrädare eller kan misstänkas för att vara landsförrädare, så är man ju i stort sett ett legitimt mål för ett attentat. Men det som hände nu då i december 2025, om vi ska runda av lite, så blev ju Stig Engström friad. Och då borde man väl återuppta förundersökningen. Eller då tillsätta sanningskommissionen. Ja, det finns ju en möjlighet nu att utredningen kan öppnas upp igen, i och med att han inte ligger och blockar, som man säger då. Så att en sanningskommission skulle ju ha möjlighet att få fram spår som gör att man faktiskt öppnar utredningen igen. Själva polisutredningen behöver ju inte öppnas igen, och att straffbelägga eventuella personer som varit inblandade och så vidare, utan de ska också kunna berätta vad de har gjort utan att få ett straff för det i alla fall. Så då kommer de ju ljuga i alla fall, och i eget intresse. Så den biten bör man ju slippa i alla fall, tycker jag. Ett stort misstag som gjordes, tycker jag, i efterhand i varje fall sett, det var ju att man tog bort preskriptionen för det här mordet. Det skulle ju ha preskriberats egentligen efter 25 år. Hade det skett, så hade de som hade kunskap om det, kanske var delaktiga i det, kanske till och med utförde det, kunnat berätta om det, och det hade inte hänt någonting. De hade inte löpt någon risk för att få straff. Då hade vi fått den här sanningen. Det har ju andra negativa konsekvenser, att det är ju obehagligt då att de skulle ha gått strafffria. Men nu står vi där att vi har ingen aning om vad som hände. Och därför att de som känner till något har inte kunnat berätta, därför de riskerar själva straff. Så det var ett stort misstag i efterhand sett att göra den åtgärden, att ta bort preskription. Och retroaktivt också hade man. Så att det var ju det här mordet blev ju också inte alltså preskriberat. Jag menar,
det gällde ju inte från det datumet man antog det här att Ja, men förlänga preskriptionstid, utan det skulle gälla bak i tiden också för olösta mord. Som det här i alla fall. Wow. Jag vet, det var så att man beslöt om detta för att 2 år innan Palmemordet skulle preskriberas så beslöt man att preskription ska inte förekomma längre för mord, vilket hade gjort tidigare. Och då blev inte Palmemordet preskriberat 2 år senare. Så att om det hade blivit preskriberat, då hade folk kommit fram och berättat hur det var, för att då slipper man straff. Ja, och då hade man fått, då hade det varit fritt fram att berätta sanningen öppet. Och det hade ju naturligtvis varit väldigt, väldigt bra sak. Men man gjorde inte det. Man ville slopa preskriptionen för man sa så här, ja men vi har nya metoder nu med att lösa gamla mord med DNA och så vidare. Men i Palmefallet är ju inte det faktiskt. Det verkar ju inte vara någonting som går att använda. Så det var bara en förlust att preskribera Palmemordet. Det har inte gett någonting överhuvudtaget i form av att man kommer närmare lösningen. Men däremot har det förhindrat att människor med kunskap har kunnat berätta. Och det kan, om vi återkommer till sanningskommissionen, så är ju tanken den att dit skulle ju folk kunna komma och berätta om sånt här. De som är så nära så att de har djup kännedom om mordet eller avsikten med det. Och då skulle de naturligtvis inte lagföras heller som en direkt konsekvens, för då kommer de naturligtvis inte att göra det. Så att någonting också som jag gärna, eller vi gärna vill ska komma fram med vår medverkan här, det är ju just det här, men det kommer aldrig lösas ändå, och folk är lite trötta på det, och det som är viktigt att, det finns saker vi kan göra, och det är just, är du intresserad så gå in på palmemordet40.se, palmemordet40.se och läs lite grann om vårat nätverk, och kanske till och med skriver under på den här, vårat krav på sanningskommission, vårt upprop. Så det är alltid något man kan göra, men då vet vi i alla fall att man har gjort mer. Det låter vettigt. Jag tänker då det här när Lennart Gune liksom friskriver Stig Engström ifrån mordet, så blir ju folk glada att han blev friad och hans nära och kära, de som lever. Men sen att det blir antiklimax, att det kommer ändå inte att bli någon vidare utredning. Nej, jag känner nog inte riktigt så. Nej, men nu måste det ju komma till. Men alltså, av det han sa då i december, så hade ju folket hade ju förväntat sig att han skulle säga att vi kommer att fortsätta förundersökningen. Ja, till viss del, men det stora antiklimaxet som kom med Stig Engström där 2020, jag tror att det ändrade nivån på tröskeln för vad man har för förväntningar. Så att, men det är ju helt klart någonting som ligger och vibrerar, en möjlighet när det nu är så här att han är borttagen som är misstänkt. Och det finns en möjlighet att öppna utredningen längre fram. Vad jag vet så finns belöningen kvar. Den officiellt har inte dragits tillbaka i alla fall. Det är nog så. Men då måste det är ju så väldigt många villkor förknippade med det där. Du måste inte bara att du ska peka på vem som har gjort det och kunna bevisa det. Den ska också dömas, och inte bara att den döms, det ska också på lagakraftvunnen dom. Så Christer Pettersson till exempel, den gamle Christer Pettersson, som blev dömd i tingsrätten, många hade pekat ut honom. Ingen fick några pengar därför att han blev friad i hovrätten. Så det var som det är en som verkligen ska in i fängelse och laga kraftvunnen dom. Och det är inte kanske så många som känner till, kan bidra med sån information. Nej. Så att, Pelle Svensson gjorde ju anspråk på belöningen. Brottaren, advokaten. Han satt ju på TV4 och sa att han hade löst Palmemordet och att det skulle vara Tingström då. Det är ett stickspår. Men ja, det var ju förmodligen han som hade skrivit bombandens testamente själv då. Exakt. Hur ska vi runda av det här då, Borgnäs, du som är proffs? Ska vi få folk som lyssnar på det här och gå till palmemordet40.se
och ansluta sig till det här uppropet och manifestationen som äger rum den 28 februari 2026. Ja, och det kan man göra. Det kan man göra även efter den 28 februari. För att händer det ingenting då så finns det ännu fortfarande en anledning att ha det här kravet kvar. Det tycker jag inte försvinner i med den årsdagen. Men årsdagen är ett bra sätt att uppmärksamma det här. Och den som skriver på uppropet kan ju känna då att den personen har gjort sitt, så att säga, för att försöka få till stånd en sån här sanningskommission genom att ställa sig bakom det här uppropet. Det tycker jag låter bra. Vill du säga något, Henry? Ja, jag tycker i största allmänhet så har det alltid varit för mycket fokus på själva gärningsmannen. Jag tycker att det är relativt ointressant i sammanhanget om det är en gärningsman som är lejd yrkesmördare. Utan då är det mycket intressantare att få reda på vilka som lejde honom och varför. Jag har en liten fråga här. Fick din pappa upprättelse? Nej, det kan man väl inte säga direkt. Det är inte klart. Nej. Och det har gått 40 år. Ja, jo visst. All right. Monica, har du någon sista ord? Nej, jag tycker att vi har fått fram vår andemening i det här. Jag vill tacka för att vi fick medverka. Det är lugnt. Då tackar jag för att ni ville komma och att du ville vara med på länk. Så får ni ha en trevlig helg. Detsamma. Tack så Så mycket. Tack detsamma. Hej, hej. Hej, hej.